En stor händelse där många personer samtidigt blir svårt skadade skulle kunna inträffa här i Skåne imorgon. Alla av oss som arbetar inom sjukvård bör ha kännedom om arbetsprinciper i katastrofmedicin. Jag heter Erik Driver. Jag arbetar på akuten i Lund. Detta är en introduktion till katastrofmedicin. När jag fick uppdraget att föreläsa om katastrofmedicin hade jag två tankar. Att jag inte kunde någonting om katastrofmedicin och att ni skulle tycka att ämnet är helt irrelevant för er. Tyvärr har jag behövt lägga till slides till denna föreläsning nästan årligen. Och min uppfattning är att alla inser att en allvarlig händelse skulle kunna drabba oss även här i Lund. Händelser på dessa slides är för det mesta terrordåd. Antingen handlar det om koordinerade attacker begått av flera gärningsmän, som i Paris eller i Bryssel. Eller handlar det om terrordåd begått av en enskild gärningsman, en så kallad lone wolf, som till exempel Anders Breivik vid terrordåd på Utøya. Eller till exempel här i Nice. Det finns också enstaka naturhändelser som orsakar katastrofer. Jag har begränsat dessa slides till händelser i västvärlden. Men det är viktigt att påpeka att vi i västvärlden drabbas lindrigt av terrordåd i förhållande till resten av världen. Denna graf visar antal dödsfall orsakade av terrordåd 2017 beroende på var terrordåden inträffade. Områdena i världen som 2017 drabbades svårast av terrordåd var Mellanöstern och Norra Afrika, Sydasien, Afghanistan, Pakistan, Bangladesh, Indien, Sri Lanka och subsahariska Afrika. Men även vi i västvärlden kan drabbas och då behöver vi inom sjukvården ha ett förhållningssätt till handläggningen av allvarliga händelser. Skademekanismen vid terrordåd inkluderar explosioner från självmordsvästar och tryckkokare som vid Boston Marathon, skottskador och påkörningar och överkörningar av fordon. Skadorna är egentligen krigsskador som vi är ovana vid att se. Det största hotet till liv kommer från massiv blodförlust, vilket kan resultera i pulslös elektrisk aktivitet. Explosioner kan leda till penetrerande skador från projektiler, ortopediska skador, kärlskador och perforationer i trumhinnan, lungan och tarm på grund av tryckvågen. Socialstyrelsen definierar en allvarlig händelse som en händelse som är så omfattande eller allvarligt att resurserna måste organiseras, ledas och användas på särskilt sätt. Katastrofmedicinsk beredskap handlar om beredskap att bedriva hälso- och sjukvård i syfte att minimera följderna vid allvarlig händelse. Kunskap om katastrofmedicinska principer ingår i målbeskrivningar för olika specialiteter. Sammanfattningsvis skulle vi kunna drabbas av en stor händelse i Skåne imorgon och det är viktigt att vi som arbetar inom sjukvård har kännedom om arbetsprinciper vid stora händelser.